Nu ska det handla om skidfesten som vi faktiskt precis lämnar bakom oss. Skid-VM i Falun tog ju slut igår. Det var ett slaskigt slut med en norsk vinnare, precis som det var vid första tävlingen då Petter Northug vann också. Men jag ska inte berätta mer utan säga god morgon, Ida. God morgon. Vad ska vi göra nu om dagarna, undrar jag. Ja, precis. Hur minns du ditt VM? Nej, men det här blev ju en succé på alla sätt och vis egentligen. Både publikmässigt men sen också medaljeregn över Sverige. 9 medaljer, det är rekord för svenska landslaget under ett världsmästerskap. Så det var ju riktigt bra. Vi stod här och pratade inför VM om hur många medaljer man hoppades på. Nu minns jag inte ens. Ja, precis. Jag måste säga det också ännu mindre. Jag tror Rickard Grip hade sagt 5 eller 6 medaljer. Och jag kan ju tycka att redan på förhand att det var ju underkant. Jag ska återkomma lite grann till det om en liten stund. För jag har gjort en lista faktiskt med topp 3 över saker som jag tyckte var riktigt bra under det här mästerskapet. Och först ut... Charlotte Kalla, vår egen liten skidrottning. Hon gjorde ju ett helt makalöst mästerskap. Kammade hem en medalj då på hennes favoritdistans 10 km fristil. Och framförallt då med den här pressen som hon hade innan. Jag kände ju det själv också. Herregud, vilken enorm press och förväntningar på henne. Och så ändå lyckas hon kamma hem den guldmedaljen. Även då om norskarna vallar bort sig lite grann. Men jag tror att hon hade tagit det i alla fall. Det tror jag också faktiskt. Det tror jag. Mm. Alltså hon är för häftig. Ja, ja, hon är riktigt häftig. Mm. Så det var kul att se henne på det här mästerskapet. Det där leendet, det är tillsammans med Zlatans leende, ett av de leenden, menar jag, som man blir gladast av att titta på. Ja. Hon kan vara så himla arg också, precis som Zlatan. Ja, hon är ju en tävlingsmänniska ute i fingerspetsarna, så är det ju. På en andra plats då, herren som har gömt sig i 7 veckor och kommer tillbaka nu. Han har varit totalt isolerad från sin familj. Och så går han in och tar 2 medaljer, Johan Olsson såklart, 1 guld och 1 brons igår. Han räckte ju inte hela vägen på 5 milen. Mycket på grund av förutsättningarna. Men det är ju också otroligt imponerande. Han har dragits med skador, med sjukdomar. Han har missat egentligen hela den här säsongen. Och så kommer han in och bara tokdominerar under det här mästerskapet. Och det är också riktigt häftigt att se. Men alltså, jag läste någonstans att han var ruggigt besviken själv över bronset. Ja, och jag kan förstå han till viss del också. Men det blir ju så här när det är de här förutsättningarna. Alltså, han hade ju gynnats av att det hade varit riktigt fina förutsättningar, då hade han kunnat få trampa igång ända från början. Men det var ju nästan omöjligt att spräcka sig från det här fältet som med den snön som var igår. Jag tycker ändå han ska vara nöjd. Han har tagit en guldmedalj och ett brons. Det är klart att han ska vara nöjd med det här. Så är det bara att slå Petter Northug i en sport, det är riktigt svårt. Kommer du bli arg på mig om jag gärna påminner om hans stafettsträcka också som gav ett silver? Jo. Nej, men det är ju... Nej, så att han gör det ju riktigt bra. Så här, sen så tänkte jag också att på en tredje plats där då, så har jag då mannen, myten, legenden Petter Northug som... vad ska man säga om den här karen? Han har också haft ett turbulent år rakt av med fyllekörningen. Den kommer vi alla ihåg. Han har brytit sig ur det norska landslaget och kör själv där på... gjort den här privata satsningen, men ändå så lyckas han ta 4 guldmedaljer under det här VM. Men vad är det med den där killen egentligen? Det där är Johan Olsson. Ja, där har vi Johan Olsson. Petter Northug står längre upp på den där pallen som guldmedaljer på 5 milen. Men alltså, han verkar ju väldigt speciell. Ja, men han har ju ett psyke som, jag vet inte vem, lite grann som Zlatan. Och han, jag säger ju det, att han är ju Zlatan i den här sporten. Det är ju liksom en helylle sport. Och så sen så har Petter Northug kommit in och riva om helt och hållet och skapa rubriker som ingen annan har gjort. Så att han har blivit en liten bad guy i den här. Sen jag tänker också på Zlatan när jag tänker på honom. Ja, men jag gör ju det. Ja, eller hur? Är så här lite... Sen så tycker jag fortfarande att det är ju lätt att så här förbise det han faktiskt har gjort. Han har varit med om en fyllekörning och det ska vi alla ta avstånd ifrån. Sen det han presterar ute i skidspåren är ju ändå otroligt imponerande. Och jag hoppas ju att han har lärt sig en läxa själv av det som hände här i våras. Mm. Men det är ju riktigt häftigt att han kan komma tillbaka ifrån att vara så här frågasatt och ändå leverera.
Till nästa VM, kära tittare, så kan svenska landslaget få en ny åkare och hon heter Ida Björnstad. Hon debuterade i Tjejvasan i helgen och det gick väldigt bra, Ida. Alltså, du var ju grym. Ja, tack så mycket. Ja, det gick faktiskt väldigt bra. Jag hade ju en urusel startgrupp, men ändå så åkte jag på 1.53 och landade på en torfteplats bland alla tusentals motionärer som var med. Så jag måste säga att jag var... Ja, tack så hemskt mycket. Grymt. Tusen tack, jag är väldigt nöjd och jag får lite blodad tand, så vi får se vad som händer till nästa år. Det är bra. Ja, jag är jätteimpad. Verkligen. Ja. Tack för VM-summeringen. Tusen tack för att du sammanfattade och summerade. Ja.